Hej hej och välkomna till ett nytt avsnitt av ARK, och inte The ARK som bandet, utan ARK någonting evolved. Nu är jag het igen. Varför är jag så het för? Jo, det ser man ju på min karaktär att jag är väldigt het. Jo. Nej, spoiled meat fick jag i min bag. Det var inte bra. Nu har det blivit gammalt. Raw meat. Spoiled meat. This might have a use, right? Spoils in 1440. Nej, vi tar drop item. Sådär. Jo, vad ska vi hitta på idag då? Jo, vi måste ju ta och bygga en... Var är den? Där, campfire. Jag ska ha stone. Massa stone ska jag ha. Det ligger ett paket i den med spoiled meat. Droppa Jörgen, ja det är bra. Jo, för jag passar ju på att slå in det i ett paket. Och så innan. Sten var det. Då ska vi slå på den här stora stenen. Ja, jag måste ha lite grejer att äta. För att jag måste ha mat med mig. Och jag har två mat på mig. Men jag vill ha massa mat med mig. För jag kanske ska gå iväg någonstans. Får se. Varför är en ikon nere i det vänstra hörnet? Vad gör den? Varför ser man inte mig idag? Oj, jävlar! Jo, för jag vill inte. Jag vill inte ha någon webcam idag. Det är därför. Stenarna sjunker igenom. Är det bra? Touch får man det här, va? Touch, touch, touch. Men, hörde du? Touch! Touch! Nej, ska man ea den här då? Equip fist! En torch. Ja, man tar... Man e- Åh, fiber! Jag måste bygga en ny yxa. Jag håller på att gå sönder. Men jag tar med mig så mycket jag kan. Sen så jäklar. Nu faller det ner. Och... Borta! Så jävla bra. Fist. Och så tar jag stenen. Och det här då? Flälilal. Flälilal. Ja. Jo, ni kanske undrar varför jag byggde min gubbe så Hans. Jag vet inte. Jag provade att dra i alla staplar. Och så blev det så här till slut bara. Jag ville att man skulle... Ja, jag vet inte. Jag vet inte vad jag tänkte på faktiskt. Jag vet inte hur man ändrar det. Så jag får vara den här gubben nu ett tag. Hugga lite trä där. Shit, vad lätt det var att hugga trä. Är det snäcka jag kan ta? Hör du snäcka när du är här och krälar? Tagen. Jag tar den här också, tagen. Man ska nog inte springa så mycket kanske, för då blir man varm. Hur är det med hungern? Jag ska nog äta. Nam. Cooked meat, added spoiled meat. Fick jag sån igen? Skit meat. Och där kommer det dinosar. Ska jag trycka på i? Då ser man här spoil. Ah, nej, jag måste. Åh, nej, jag ska ju göra en sån här nu. Campfire. Klick klick. Och så där ja. Nice. Och så trycker jag på i och så ska jag ha en campfire här någonstans. Där har vi den. Då lägger vi den där. Så det blir bra. Och så trycker vi på 7. Och så sätter vi ut en campfire. Och så håller vi in i Access Inventory. Så lägger jag mat där. 19 matare. Kan jag lägga den där? Nej, okej. Okay. Human feces. Nice, det är bajs det. Jag vill ju... Här, touch. Den eldar man med. Och sen ska vi sätta igång den här också. Så ja. Hej du! Hej du din gamla indian! Ska du ner i vattnet och bada? Hej då! Ha det bra syns på hotellet sen. Jag hoppas att den inte flyr för att... Okej, okay. Det kommer en T-rex där borta. Det här var inte coolt. Jag... Nej, det här gillar jag inte. Okej, okay, ta den där. Kan jag äta den här? Use item. Nam nam. Åh, vad gott det är. Seed, Moyberry. Nam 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 nam. Jag måste få plats och lägga in mat. Jag måste ha plats här. Nam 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 nam. Vad gott det var. Så. Och så äter upp den där. Nam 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 nam. Så, nu har jag jättemycket plats. Hej då. Nu är dinosen borta där borta. Och jag känner mig sjuk tror jag. Eller? Jag ser konstigt i. Där är T-rexen. Alltså shit. Jag vill ju inte gå till T-rexen för att den håller på där borta och äter på andra dinosaurier. Jävla skit alltså. Kutar iväg. Åh, oh, shit. Den där ser snäll ut. Okej, den är snäll. Den ska man klappa.
Ja. Klappa liten dinosaurie. Det är så här man pratar när man går runt i djungeln helt själv. Men, åh, det var en sån där. Triceratops mamma. Som har fått någon spassryck. Oh shit, var det jag som bajsade? Ja, det var det. Den tar vi. Ta den då. Ta din egen skit. Wild female trike. Alltså, du lyssnar på Skrillex, eller hur? Nu hörde jag något ljud jag inte gillar. Det var du som lät, eller hur? Skrillex-dinosaurien. Med Hans ben. Ja, det var du som lät. Okej, bra. Nu blev jag lite kall där, märkte jag. Då kanske jag måste gå ut i... Men sluta andas så där. Gå ut i solljuset. Få i dig lite sol, vitamin D och så vidare. Så tar vi nya tag snart. Och titta nu då. Nu är jag på dinosaurieterritorium här. Här är Tage. En sköldpadda från den östra regionen av den här världen. Tage gillar att spatsera, gå i berg. Och gillar sena hemmakvällar. Och att handla på hemmakväll. Ah, ja. Det var det. Inga dummingar. Det var en dumming! Det var en raptor! Jävla raptor, jävel! Shit, vi har kontroller på dörren nu. Jag dog! You were killed by a raptor, level 13. Jesus, jag måste dra ur handkontrollen sådär. Fan vad det började dörra. Okej. Create new survivor. Men jag vill ju ha mina gamla grejer. Men det får jag inte, antar jag. Spawn random location. Hur kan jag hitta mina gamla grejer nu då? Då är ingenting här, eller? Jag har ingenting på mig! Alltså, skitans! Skitans! Ska döda en jävel! Kolla! Ska! You're injured! Ja, kolla! Okej, så. Jag gjorde så där för att jag ville göra en ny... Survivor, eftersom man inte fick börja om med sina grejer igen. Create new survivor. Ska vi se här, tar mail nu jäklar. Skin color, ska vara svart eller ska vi vara grön eller... Nej, vi tar någonstans där medan. Så blir skitbra. Och lite hair color ska vi ta. Ja, det blir bra. Kan man inte byta frisyr? Det vore kul. Hair color kan man bara byta, ja. Okej. Okay. Jaha, det fanns lite olika versioner. Här är Whippet. Och här är någon jättelång jätte. Det här är bra. Neck length. Okej, vi tar så. Neck size. Skitstjock hals. Bröstkorg som sticker. Fy fan. Oh shit. Så här. Ölmage. Det här blir bra. Shoulders. Det här känns ju mer som mig när jag sitter och spelar. Så här sitter jag och spelar. Så. Head size. Tar vi jättestort. Eye color. Det här blir jättebra att ta där. Jäklar. Så, neandertalare. Det här blir så här Klingon. Åh, jäklar! Quagmire från Family Guy. Gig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 . Så tar vi... Så, ja, men det här blir skitbra. Quagmire is the shit, tar han. Så. Så där, ja. Upper leg. Oh. Tar ner. Jag ska ha as... Åh, jävlar! Så! Nu är jag nöjd. Så. Världens mage... A-stora hobbitfötter. Hipp. My hips don't lie. Så armlängd. Händer ska vi ha jättesmå. Åh, jäklar! Nu snackar vi man. Det här är ju fan Arnold Schwarzenegger slängde i väggen. Det är ju fan vad nöjd jag är. Fan, det är ju skitbra. Bob, han ska inte heta Bob. Han ska heta Arnold. Create new survivor. Det här blir skitbra. Kom igen. Nu kör vi. Ser du att jag förlorar alla mina verktyg och så? Är det så att man får börja om väldigt ofta i att spela där nu? Jag vet inte. You're cold. Så det första vi ska göra är att samla ihop en hel drös med stenar här. Sen ska jag börja slå på träd. För att få någon sorts touch och
och sånt. Eller Thatch fick man av de små träden om man, om man iade dem. Jag har jättemycket sten. Raj, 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 jag är kall, nu är jag varm. Jag ser det på ikonen, jag har klurat ut vad den betyder. Tralala, gå på stranden och hämta lite sten. Sjunga istället för prata, det gör man om man är klen. La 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 la, fy fan, så jävla snygg gubbe. Undra att han kan hoppa så här alltså. Har vi en sån här liten trägrej någonstans? You're tired, stop moving! Regain your stamina. Okej då. Du måste bara stå i solljus. Här står det, glänser lite. För fan, för fan. Skitbra. Så, de här stora grejerna har ingen aning om vad det är. Jag har ju gått till sån här liten förut som lyser. Då skulle man gå upp i level för att kunna öppna de här. Dodo! Dodo, come back! Inte om jag får bestämma. Dodo, die! Sådär ja. Nice, you killed a dodo. Kom igen, jag vill ha ditt kött, dodon. Jag vill ha ditt kött. Ge mig ditt kött nu då. Fick jag, hide och kött. Nu är det mörkt. Det här var icke bra. Oh, jag ryckte till där. Hej Tage, är du här igen? Wild female Tage. Här ska vi se, touchstone. Fick jag sten, tintoberg, fiber. Fiber, fiber, tintoberg. La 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 la. Är det du som låter, Tage? Nu ska du vara tyst, Tage. Ska du vara jäkligt tyst här. Okej, okay, så bär kan man äta i alla fall för att få ner hunger lite grann. Det är ju bra. Fiber, undrar om, man, om det är där man har till... Måste jag kolla. I... Nej. V är det man trycker på. Stone pick. Wood och thatch. Okej. Okay. Och jag antar att man bara får touch om man slår på träd. Hit this to harvest resources. Men det är, då, liksom, då blöder man ju. Jag tycker det är så dumt. Om man ska få, liksom, det första man ska göra är att man ska slå med knytnäven på ett träd. Minecraft. Och sen får man grejer som man kan utveckla spelet med. Eller man kan gå vidare. Fiber, Azulberry. Hur mycket touch har jag nu då? Jag behöver mer. Jag har 7. Jag behöver 3 till. Och en wood. Oh, jag tror det var en dinosaurie. Shit. Thatch. Så. Nu behöver jag en wood. Och det... Alltså, jag gillar inte de här dinosaurieljuden. Jag springer här. Level up is available! Access inventory to apply it. Här kan man uppgradera sig själv. Jag kan uppgradera till exempel då... vi tar stamina, tycker jag om. Ja, då gör vi det. Jo, just det. Jag får ju lära mig allting igen nu då. För att jag gjorde en ny gubbe. Spjut vill jag ha. Nu är det någonting som klafsar in kring mig här. Okej, okay, det var en sån. Vad det nu är för någonting. En fjoma. Sup, yo! Are you taking a bath? Can you speak English? Swedish? Nej. Bara... Rytska, rytiska pratar de. Jag vill ju ha trä. Eller dodo, come back. Dodo, come back. Stompick, wood. Nej, jag får slå på träd helt enkelt. Touch. Wood! Yeah, stompick. Vad behöver vi för stone hatchet? Också en wood. Touch. Flint! Flint får jag ju nu när jag tar upp min lilla mitt känslospröt här. Stone pick, drar vi ner där. Nu ska jag behålla. Den här gubben var så jävla snygg så den här ska jag vara. Skit i den andra. Arnold, alltså Arnold är the shit. Kan jag hugga den här med en pickaxe? Det borde jag kunna. Så. Drag body. Why not? Hej! Är det långhalsar här? Okej. Okay. Nu går vi och tar lite mer sten. Med handen tydligen, för man kan inte ta den med pickaxen. Och sen ska jag ha lite mer flint och trä. Kan jag hugga med den här? Det borde jag kunna. Alltså. Ja, titta där! Mycket bättre än handen. Så där ja.
Mycket, mycket wood. Åh, shit, vad hungrig jag var nu. Jag måste äta bär. Spjut skulle vi göra också. Nam nam. Nam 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 nam. Nam nam. Är det någon som är arg? Det är du som är arg. Var inte så där arg. Nej, men det här... Jo, nu åker hungern upp, tänkte väl. Food där, ja. Åh, shit, jag höll... Nej, det är jättelåg! Tasty and can be used to make red dye. Vi äter upp alla. Såna... Såna här råkött, ja. Hur var det man gjorde? Campfire. Då var det flint det som fattas. Men då går jag till en sten och hugger flint. För att det behövde jag till yxan också. Jag tror man kan hugga på de här stenarna. Måste jag kunna. Flint! Metall! Yeah! Flint och metall. Flint och metall och sten. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Sten, metall, flint. Ja! Ge mig det nu, dumma sten. Jag ska döda dig. Dig också, fula sten. Tänk om det är dinosaurieägg jag slår på helt plötsligt. För att de ser ut att vara sådana. Nu påstår ju inte jag att det är en egen ras som är dinosauriesten, men ägg. Nu är jag trött! Nu får inte jag slå någon mer. Får gå och lägga mig. Godnatt. Nu bajsar jag i vattnet. Fy fan bra. Alltså kan han inte hålla sig. Det är bra man kan simma. Blum, blum, blum. Och liksom under ytan hela tiden. Nu är jag kall. Nu måste jag hitta värme. You're tired, men jag är inte trött, jag lovar. Jag kan röra mig mycket som helst. Kolla bara. Så. Det är någonting som lyser där, men det är ju från den där. Det här var mysigt. En liten pöl. Här kan jag lägga mig och gotta mig. Nej, jag fick inte krypa i vattnet. Men you're starving! Nej, jag vill inte starva. Starving. Starving stone hatchet. Nej, inte två. Jag vill inte göra två. Vi gjorde två i alla fall. I campfire. Och sen där. Och shit, jag måste lägga i mat. Mat och thatch. Kom igen nu, jag har bara... Nej, jag har noll food. Mitt liv sjunker ju. Light fire! Oh, nice! Och så är jag varm också. Jag är svinhungrig. Kom igen, ge mig lite mat! Snälla nån! Jag behöver äta! Ibland hör jag mig själv när jag låter. Då skäms jag. Stimberry! Recover food stamina. Ja, för fan, det blir skitbra. Där fick jag den! Ät direkt, kanske? Namn, så, tack. Titta, food. Åh, oh, nice. Nice, nice, nice. Mer food, tack. Sen ska jag nog göra en... torch kan vi göra, faktiskt. Jag skulle vilja göra en sån där... ett spjut, men det kan jag inte göra nu. Så jag får typ hugga fiskar med yxa. Va? Jag skulle vilja ha en... ja... En mätare som säger när det är klart, liksom. Så där! Ska vi se vart vi kan sätta torch. Vart har vi torch? Där, vi sätter den på femman. Så drar vi ner mat till nian, för där brukar den i Minecraft. Stone pick, stone hatchet tar vi på tre. Sen är jag nog good to go, tror jag. Femman. Ah, fint! Oh, you're cold! You should find some warm soon! Okej då, kan jag ta lite från här? Hur tar jag lite från här? Okej, kan jag dra? Kan jag dra typ så här? Nej. Och skift? Hur gjorde jag? Så, okej. Fattar inte. Så. Light fire. Ah. I made fire. Jag är stark. Owner Arnold. Personal owner Arnold. Oh yeah. Oh yeah! Kom nu, flygfä, ska du få smaka på Arnolds yxa?
Ja. Det var nog det jag kunde hitta på just nu. Tack så mycket för att ni har kollat på avsnittet. Hoppas ni gillade Arnolds nya stil här. You're cold. Nej, det är inte alls det. Jag är varm. Access inventory. Nu ska vi bli varma. Shift så. Oh, nice. Och så light. Så! Tumma gärna upp videon och lämna inte en kommentar. Så kommer jag läsa det och så hörs vi då imorgon förhoppningsvis i en ny video som kanske blir Ark, kanske blir något annat. Håll utkik på kanalen efter nya spel och nya serier, så kommer det så småningom prenumerera och så vidare. Hej då på er!